Egentligen ska man ju ha tyst när man gör en sån här video, men ungen sitter ju där bak och pratar med en kompis i telefon, så det blir inte helt tyst. Måste ju han tala om vem man pratar med också. Det hade varit jättebra om man hade kunnat sitta i en tyst, tom lägenhet och få prata. För att nu pratar alla samtidigt och alla mina videos blir kass. Och så piper det. Ska du ut nu eller? Och så stänger hon inte dörren. Ja, den är nästan sönder, men vi ska flytta, Max. Den har blivit värre. Ja, jag vet det. Jag har tagit bort alla tejp. Jag har tagit bort all silvertejp från dörren, så nu håller den på att gå i två delar. Vi ska flytta, förstår du, Max? För att den här lägenheten är sån misär att bo i. Bip, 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 bip. Kan man inte få vara i fred när man gör en jävla video, eller?